Nästa bolag som ni ska få höra mer om utvecklar en teknik för att skicka ljud, bild och data mellan mobila enheter utan att vara uppkopplad. Terranet heter bolaget och är, som jag förstått det, också på väg till börsen. Så jag säger välkomna upp till VD Per-Olof Johannesen och ordförande Christian Lagerling. Tack så mycket. Stort tack. Tack så mycket för inbjudan att vara här idag. Vi verkligen uppskattar att få träffa alla. Och tack för första inspirerande presentationer. Det var väldigt intressant. Jag ska bara ta någon minut. Introducera Terranet lite kort från mitt perspektiv. Och sen lämna över till PO som ska gå igenom den här otroligt spännande teknologin, bolaget, marknadsmöjligheten i lite mer detalj. Jag har känt Terranet i väldigt många år. Egentligen sedan bolaget startades. Och företaget har gått igenom lite olika iterationer. Men det har alltid haft en väldigt, för mig, fascinerande teknologi. Den fundamentala idén av mobila enheter som kan kommunicera autonomt utan nätverk. Det låter magiskt. Och det kanske varit en period, och man får väl säga i all fairness att Terranet kanske har varit lite före sin tid under en längre period. Och vad som hände för kanske ungefär 18 månader sedan är att den marknadsmöjligheten som nu bolaget har börjat exekvera väldigt väl och de kunder som nu kommer ombord. Den marknaden har utvecklats lite parallellt till Terranet, men i takt med att teknik har blivit billigare, kommunikationsteknologi, wifi-chipset, sensorer, hela utvecklingen av IoT-marknaden med alla de otroliga applikationer som finns, miljontals om inte miljardtals runt omkring oss i hem och i samhället. Så har Terranets teknologi som har utvecklats väldigt fokuserat, utvecklat patent och den unika marknadsposition som bolaget har möter nu den här marknadsmöjligheten. Och resultatet är väldigt, väldigt lovande. Bolaget har signat upp ett antal stora multinationella bolag. Tidigt kommersiellt genombrott förra året. Och nu gasar vi på. Och PO ska berätta lite om planerna, men med Oman och hans excellenta teams hjälp kommer vi ta in lite mer kapital och lista bolaget här under våren. Och påbörja jobbet med att konvertera de här fantastiska kundmöjligheterna till licensintäkter, produktrevenues, allt vad vi hört om de cashflow-genererande affärsmodellerna. Så att, otroligt spännande tid. Jag har varit med som ordförande i bolaget sedan i somras. Och mycket glad och stolt att få jobba med PO och hans excellenta team. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag ska försöka vara lite innovativ och berätta kanske lite mer vad jag borde berätta, för jag berättar så intressant som möjligt. En lång historia kort. Terranet, vår vision och vår passion är att säkerställa att du som användare har exakt samma kvalitetskänsla, användarupplevelse och prestanda alldeles oavsett om du är online eller offline. Och du finner dig utanför molnet. Den visionen ligger bakom teknologin. Teknologin är avsedd för detektering, prediktering och synkronisering av mobila enheter och sensorer som ligger utanför molnet och opererar i offline mode. Terranet gillar vi sol och vi gillar inte så mycket molnet. Teknologin i sin tur är paketerad som en produkt. Produkten är en inbäddad mjukvara som ligger på lager 2 och lager 3. Macklagret i OSI-stacken och TCP/IP-protokollet. Vision, teknik, produkt, mjukvara, funktion. Vi kan alltså skicka högupplöst 4K-känslig video i luften utan att vara uppkopplade. Vi kan skicka bandbredds tunga filer. Vår vision, säkerställa att ni har samma upplevelse offline som online. Vi ser en stor potential på ett brett spektrum av olika marknader, konsumentapplikationer och industriella applikationer inom IoT-fältet som vi ska prata om en liten stund. Så hur går det till? Hur är det här möjligt? Så vår teknologi, som på engelska kallas för Proximal Connectivity Contextual Awareness eller Mesh, bygger på att vi routar trafiken direkt mellan enheterna, till skillnad från det mer konventionella
cellulära sättet, koncentriska sättet och distribuerade, centraliserade sättet att växla kommunikation. Återigen, hur går det till? Hur är det möjligt? För att göra det här möjligt har vi drivit forskning och utveckling under många år. Vi har fokuserat på en mängd underliggande dimensionerande systemparametrar för att ta fram en referenskonstruktion. Vi har fokuserat på kryptering, vi har fokuserat på strömförbrukning, vi har fokuserat på latens, den tiden, det vill säga den tiden det tar för en signal att passera mellan två noder. Vi har fokuserat på interferens och färdning och hållit på länge. Det i sin tur har då kokat ner till en handfull basalgoritmer och, får jag säga, standardbrytande patent. Och de fem basalgoritmerna är våra fokusområde som vi positionerar bolaget kring. Vi har en låglatent, högupplöst video streaming algoritm som passar sig särskilt väl inom smartphone-segmentet men även inom bil-till-bil-kommunikation och connected home. Ska berätta lite mer om det senare. Vi lanserar en sådan applikation inom 3 veckor. En annan, nummer 2, strömsnål, strömkritisk, självlärande algoritm för lokalisering, kallas contextual awareness. Används inom smartphone-segmentet och connected home. Sen har vi som en följd av det djupa tunga teknikarbete som vi har lagt ner också fått fram en spännande fildelningstjänst för mobila transaktioner som kallas GRID. Återkommer om det lite senare, men det är också en av våra huvudalgoritmer. Och vi har en algoritm som vi nu håller på att kommersialisera tillsammans med en marknadsledare i fältet inom aktiv säkerhet och självkörande bilar. Sist men inte minst så har vi en tung algoritm som ligger till grunden för 3 olika industrisamarbeten för bandbreddsoptimering inom både data mining, reglerad teknik, kan användas inom medicinsk diagnostik, icke-linjär optimering, optimering och så vidare. Så att de 5 basalgoritmerna reflekterar också sättet som vi organiserar oss på, driver bolaget och verkställer vår strategi. Så vi har 3 affärsområden, 3 produktlinjer. En för multimedia tjänster, för videoströmning och fildelningstjänster för mobila transaktioner. Sen har vi en för chipintegration där vi finns egentligen längs med hela stacken i chipsetet. Och sen då sist men inte minst inom IoT där vi finns på ett antal olika områden inom allt från data mining, reglerteknik och maskin till maskin kommunikation. Under de här produktlinjerna så finns det de här basalgoritmerna. Vi är 30 man i Lund. Vi har 5 man borta i Silicon Valley, inklusive vår eminente styrelseordförande. Vi har 3 man i Indien. Vi har personer i Taiwan för marknad och distribution. Så, då ska vi visa en film. En demofilm med som beskriver, kan man säga, 3 våra vassaste features och funktioner. Jag nämnde här att vi har en tjänst för låglatent, högupplöst 4K-känslig videoöverföring. Applikationen kallas för Mesh Media. Lanseras om 3 veckor på Google Play. Tillsammans med en indisk partner i 2 stora indiska delstater. Vad vi kan göra här är fullständigt unikt. Vi kan alltså strömma en till flera, en till många högupplöst video utan att ni är uppkopplade till molnet. Vi ligger i offline mode. Någon säger, kan vi redan? Nej, det finns. Vi ser inte någon som kan göra detta. Miracast, Google Chromecast, AirPlay, AirDrop kan strömma högupplöst film, video, en till en. De behöver hårdvara, de är baserade på blåtand och de behöver molnet. Vi klarar det utan molnets stöd. Det finns en annan sidoapplikation som är en
som ett derivat av Infomedia som kallas för Mesh Presenter. Vad ni ser här framförallt är att ha låg latens, låg fördröjning där mellan bilderna. Ni ser alltså ingen skillnad. Och det skulle varit en skillnad om man gick via molnet. Här kallas för Mesh Presenter. Den här videoströmningsteknologin har också andra användningsområden. Vi hyrde, som entreprenör får man vara lite galen, så vi hyrde ett åkeri i Helsingborg för ungefär ett år sedan. Monterade kamera på instrumentpanelen och satte den på tre olika lastbilar. Det är så att det finns ett koncept som kallas för platooning, som betyder att lastbilar som kör mindre än 5 meter mellan varandra kan spara upp. För man ska kunna göra det så måste det finnas automatiska bromssystem. Och lastbilschauffören kan inte sitta och titta rätt in i flaket på framförvarande bil. Utan då får man sitta och titta på en monitor. Och för att lastbilschauffören inte då ska bli sjösjuk så måste det vara en högupplöst bild. Mesh Media ledde till Platoon. Här har vi en annan spännande applikation som jag berättade om tidigare. Det är en filledningstjänst för mobila transaktioner. Där jag kommer hit, jag har slut på data. Och blir notifierad av 3-4 stycken här som har överskott på data. Och då kan ni sälja den här datan till mig. Och den här transaktionen kan genomföras med stöd av molnet. Och den kan genomföras utan stöd av molnet. Vi uppfann den här tillsammans med Sony Mobile. Sony Mobile investerade ungefär 60 miljoner i projektet 2015. Innovationen vann Sony Technology Exchange Trade Fair Award november 2015. Sen bestämde Sony för att man vill kunna distribuera det här vitt och brett bortom deras egna Xperia-telefoner. Och då ville man ha en partner som kunde göra det. Så att vi fick frågan om vi ville köpa loss produkten och featuren och själva marknadsföra featuren. Featuren kallas för Grid. Förvärvstransaktionen blir klar i somras. Sedan dess marknadsför vi det här tillsammans med Sony. Jag kommer att berätta senare av anförandet om ett projekt som vi har startat med en stor operatör i södra Europa. Så har vi Mesh Media, Mesh Presenter, Platooning-konceptet och Grid. Så, vad står vi på? Vi står på befintliga standards. Vi drev länge. Det som är fördelen med att vara entreprenör är att man kan bedriva det man inom Ericsson kallar för skunkworks. Det vill säga vi kan göra sånt som man inte har kommit överens om och skakat hand om i de stora certifieringsorganen som 3GPP och IEEE och Wi-Fi Alliance. Så vi drev länge någonting som till slut blev en standard inom IEEE 802.11s, men som aldrig riktigt tog fart. Vi lyckades skicka talpaket, vi lyckades skicka tunga bandwidthfiler i luften. Vi lyckades genomföra flera hopp, vi gjorde långdistanstester. Vi jobbade med ett par stora kinesiska tillverkare och en annan stor mjukvarutillverkare någonstans uppe i amerikanska västkusten. Tog inte riktigt fart för att marknaden ville inte ha standarden. Också 1 och 3 så hände någonting. För 2 år sedan så lanserade Wi-Fi Aware en standard som ansluter till den här. Den stora skillnaden inom Wi-Fi Aware pådrivs arbetet av Qualcomm och Apple. Det var vår lyckliga stjärna. Det resulterade i att vi kunde styra om businessen, fokusera våra smartphone-applikationer mot den här standarden och diversifiera oss och använda den andra standarden för att adressera den industriella IoT-marknaden. Så vi står på 2 standards där vi har varit med och skrivit delar av IEEE 802.11s. Bolaget köpte och konsoliderade marknadsledaren Cosybit för 2 år sedan som la grunden till att vi har kunnat ta fram ett par av de här olika applikationerna som jag visat här tidigare. Jag har kavat ut lite spännande mätdata och testresultat. Tänker vi systemkritiska dimensionerande parametrar. Så att det som är viktigt är bland annat paketförluster och latens.
Och tittar vi på befintlig standard och jämför man här i form av paketförlust och latens vad vi har lyckats med när det gäller förbättringar av befintlig standard, så är det ganska uppenbart var vi står. Samma här, vi har extremt låga testvärden. Goda testvärden när det gäller latens för våra tjänster i förhållande till befintlig standard. Men okej, ingen teknik, som någon sa här tidigare, produkt som inte kan bäras av en marknad och upphandlas av köpare. Vi adresserar både konsumentapplikationer och industriella kunder. Vi har ett, jag berättar om en av våra basalgoritmer som gäller aktiv säkerhet och självgående bilar. Vi har ett pågående projekt, kan inte berätta mer detaljer än så. Pågående projekt med marknadsledaren inom både aktiv och passiv säkerhet. För att inom kollisionsvarning, där vi då kan utnyttja våra algoritmer för att optimera och förhindra trafikolyckor. Vi är stolta för det här. Vi kommer att senare i år frysa featuren och utrullning påbörjas under nästa år. Ett annat projekt jag inte kan namnge kunden annat än att det är ett amerikanskt bolag i 100 miljarder dollar klassen där vi har fått förnärma uppdraget att optimera, förbättra deras interna intercomsystem för lurar som är tillämpligt såväl på industrigolvet, byggarbetsplatser, och de finns även på de flesta av de stora amerikanska hangarfartygen. Det är ett projekt, ett av våra projekt vi bedriver inom produktgrenen IoT. Ett annat projekt, partnerskap. Det är hävstången för att vi ska kunna komma ut på marknaden. Vi har alltså inte själva kapacitet och adressera den här gigantiska marknaden. Terranet har kvalificerats som partner till Qualcomm, världsledande processortillverkare av applikations- och basbandsprocessorer. Samarbetet med Qualcomm har två delar. Ett, Terranet är ett certifierat designhus till Qualcomm, vilket betyder att vi adresserar marknader som Qualcomm inte själva kommer åt och orkar med. Sen har vi ett annat samarbete där vi är återförsäljare av Terranets mjukvara på Qualcomms flaggskepp chipset Snapdragon i Kina. Kina har en gigantisk marknad. Qualcomm finns i Kina för att täcka upp för det faktum att Google inte finns i Kina, och det är så vi passar in. Vi startade upp roadshowen i Kina för 2 veckor sedan, där vi adresserar de kinesiska mobiltelefontillverkarna. Avslutar med de 2 konsumentapplikationer som vi är mycket stolta över. Det ena är Grid, som ni såg på filmen här tidigare. Vi håller på att inleda ett fördjupat samarbete med France Telecom. Orange kommer att göra en demo trial på ett av deras stora universitetscampus i centrala Europa. Vi är mitt uppe i planläggningen och var på ett projekt kickoff-möte i Paris förra veckan. Syftet är ju att vi bygger en developer community, vi bygger en användarcommunity. Vi vill få ut den här tjänsten i så stora volymer och slagvolymer som möjligt. Vi måste börja någonstans. Vi har en strategi som bygger på att vi har ett öppet spår där vi försöker bygga en community för samtliga användare i en freemium-version. Sen har vi mer ett stängt och slutet spår där vi jobbar direkt med operatörerna för att få ut tjänsten. Vi har min kollega här, Claes, är på väg till USA. Vi har påbörjat den europeiska roadshowen för tid sedan, och nu startar vi upp en roadshow för Latinamerika. Och Claes och ett team är på väg till USA imorgon. Allra sist, det som där vi ligger allra snarast till en lansering, Mesh Media,
tjänsten för låglatent, högupplöst, 4K-känslig videoströmning där vi kan alltså strömma bilder i offline mode från en till flera stycken. Finns ett stort efterfrågetryck i Asien på demandtjänster, offline-tjänster. Vi lanserar den här på Google Play i 2 indiska delstater, Andhra Pradesh och Telangana, om 3 veckor. Vi gör det återigen tillsammans med en partner. Vi har mjukvaran, vi har användargränssnittet. Partnern äger, kan man säga, den digitala videobutiken över YouTube i Indien. I de kanaler där man talar telugu, som är Indiens tredje största språk som talas av 150 miljoner människor. Så att i partnerskap lanserar vi den här appen för att väcka igång ekosystemet och skapa en community, lanserar vi om 3 veckor. Tack så mycket. Då. Tack. Öppnar vi upp för lite frågor om det finns någon från publiken som har något. Annars tänkte jag på, jag läste någonstans att ni siktar på 1 miljon användare i slutet av året. Stämmer det? Jag tror att det har vi sagt. Det, så har vi sagt. Ja, jag tänkte jag läste det någonstans. Jag tänkte fråga, kvarstår det målet? Eller vad, ja, vad det, är? Det är ett mål. Ja, ja, det är det. Och när räknar ni med att gå med vinst? Bolaget kommer vara break-even och börja vinstgenererande 2019. Så att vi har en ny CFO som är på ingång, som är stor erfarenhet från börsbolag. Så vi håller på att titta igenom alla siffror och se till att allting är i god ordning inför börslistning. Men lönsamheten enligt tillväxtplanen 2019. Mm. Det kan man ju skruva lite på, men så ser det ut. Och den här börsnoteringen, när kan vi vänta den? Under våren, så att arbetet fortskrider väldigt väl, men det är en hel del, säkert många har erfarenhet från, så att försöker skydda PO och se till att exekuvera på alla de här fantastiska kundmöjligheterna, så det är nummer 1. Och sen tack till Homan förstås och team, så vi är well on track tror jag för någon gång innan sommaren definitivt. Ja. Christian eller PO, kan ni guida oss lite grann? För vad kan till exempel ett samarbete med Qualcomm landa i? Men de levererar 1 miljard chip årligen. Ungefär hälften går till Kina. Hur ser den affärsmodellen ut med Qualcomm? Vad kan en sådan affär ge i intäktsmöjlighet vid full penetration? Jag menar, det taktas ju upp såklart, men vid full penetration. Det skulle kunna vara ett eget företag i sig när det flyger. Mm. Qualcomm dominerar hela processormarknaden med sitt Snapdragon-chipset. Mm. Så nyligen siffror här på att de har 50% av 600 miljoner bara på den kinesiska marknaden. Så att vår affärsmodell med Qualcomm är att vi delar på förtjänsten av licensintäkten. Mm. Priskänsligheten ligger någonstans runt 15-20 dollar cent per funktion, per licens. Mm. Alltså per tillverkat och försålt chip och licens. Och så kan man då räkna baklänges. Och där är då produktlivscyklerna är ju extremt korta, så de byts ut hela tiden och de äger hela modellprogrammet. Så pratar vi om ungefär 1 miljard kronor i sales? Potentiellt. Mm. Tog man hela möjligheten tillsammans, skulle det vara bortåt de siffrorna. Ja. Så att det är en gigantisk möjlighet även i om vi kan lyckas i en viss utsträckning tillsammans. Det är ju den delen också naturligtvis, och sen är vi ju stolta att vi har kvalificerats. Det är ju en kvalitetsstämpel inte minst för oss själva och även stakeholders, och veta att Qualcomm har en extremt rigorös valideringsprocess. De har något som kallas för Black Duck som vi har fått genomleva. Jag kan lova att den är värre än den här DD:n som jag gör. Som du gör. En lite svår fråga, men som jag ställde också till Mikael förut. Om ni skulle spå in lite grann i framtiden, vad blir nästa stora inom det här området? Ni pratade om ni kan finna trafikproblem. Vad ser ni framför er? Jag tror personligen att det ligger där. Det var ett par år sedan som jag tror någon av de stora investmenthusen målade upp just bil-till-bil, vehicle-to-vehicle communication och
som är följd av elektriska bilar och självkörande bilar som den stora megatrenden. Och där ser vi ett otroligt drag. Ja, det är en gigantisk trend, för det är så omvälvande förstås hela den revolutionen, så att vi behöver alla tekniker som finns. Det kommer vara GPS-tekniker för att veta vad bilarna är, sensorer så att man visuellt vet vad de är, cellnätverk där det finns, koppla in sig på wifi-nätverk, men för alla de tillfällen, inte minst där vi bor uppe på skogsvägarna, när man inte är uppkopplad, att fortfarande ha ett 100% säkerhetssystem när första bilen ser en älg, då bromsar bil nummer 10 längre bak i kedjan i realtid samtidigt. Vi tror att det kommer finnas över hela marknaden. Det är många viktiga faktorer som bidrar till det hela också. Det är säkerhet, det är miljöprestanda och sen driftsekonomi. Så att det är både det och produktivitet. Så att det är inte bara att det är en teknologisk hype, utan det är viktigt. Man kan räkna på det rent makroekonomiskt. Det gör att det är en framtida bransch. Jag kommer tillbaka till Qualcomm, för jag tycker det är så pass intressant i och med att Qualcomm, det finns många som kan göra mikrochip. Så att de vill, vad ska man säga, differentiera sitt erbjudande med hjälp av Teranets mjukvara, det tycker jag är väldigt intressant. Varför vill de göra det? Hur ser den dynamiken ut på den kinesiska marknaden? För jag tror att vi har viss distans till vad som händer. Det är en massa nya mobiltelefontillverkare som kommer, nya features som kommer, och helt plötsligt så kan ni möjliggöra saker på Qualcomm-chips som det inte gick att göra tidigare. Hur ser det samarbetet ut med Roadshow mot alla de här mobiltelefontillverkarna och med allt vad det innebär? Qualcomm ligger ju i den absoluta frontlinjen när det gäller självlärande algoritmer, artificiell intelligens, lokalisering och det de kallar själva för contextual awareness. Och den kinesiska marknaden växer i sig exponentiellt. Ja, och de tjänar pengar på den kinesiska marknaden och de tar marknadsvolym. Och där är det ett nytt paradigm att även kineserna är betalningsvilliga. Så att det ligger där. Där finns en stor aptit och en tung efterfrågan. Och modellen är att vi frontar tillsammans. Så att när vi åker ut för 2 veckor sedan så besökte vi, var det 5 stora städer i Kina på 5 lika många dagar. Träffade, ingen nämnd och ingen glömd, men hypotetiskt träffar vi Oppo, Vivo, Xiaomi, TCL, Tencent, Alibaba och Baidu, som är de internethusen och mobiltelefonverkarna som driver marknaden. Jag nämnde inte Huawei av flera olika skäl, för de har sitt eget ekosystem. Och de äger marknaden. De har samtliga ett Snapdragon-chipset. Vi är 3-4 man från vårt eget team. Har försäljningschef från Silicon Valley som flyger in till Shanghai, Shenzhen, Xiamen, Beijing, Hongkong. Träffas med vår lokala agent i Taipei. Och träffas då med tillsammans och driver den här roadshowen och träffar de här kunderna tillsammans med Qualcomm. Så att det är ett nära, förtätat, finmaskigt samarbete tillsammans med Qualcomm. Och vad blir vi levererar mjukvaran, de levererar chippet och sen delar vi på vinsten och intäkten. Intäkten och vinsten. Och nästa steget efter den här roadshowen, hur brukar det se ut? Det är en lång kvalificeringscykel, så att det är säkert 2-3 sådana möten till, men nästa steg här under tidig Q2 är att signa upp LOI och starta test- och valideringsprogram, och sen är det industrialisering. Och när det är klart så ska då mjukvaran anpassas för produktion och ta fram en prototyp, så att då rullar det in i produktion i slutet. Givet vi signar att LOI, letter of intent, den 1 april, så rullar det in i produktion efter julhelgen i början på nästa år. Vad är den nästa milstolpen för bolaget då, efter börsnotering allt i år? Det är många milstolpar. Vilka ska vi räkna upp? Nej, det är klart. Vi är publikt bolag, är en stor milstolpe i sig. Men den kanske viktigaste som jag väl ser, som vi egentligen genomlever nu, är väl transformeringen av alla de här fantastiska kunderna som har kommit ombord, börjat utvärdera Teranets teknologi och inser att bolaget är ganska unikt. Och det är mycket av de här tekniska graferna vi har tittat på med latens och annat. Det finns kanske ingen annan spelare där ute just nu som kan göra det här. Och det är därför som Qualcomm och andra ger oss det förtroendet. Men det stora utmaningen och möjligheten är förstås att konvertera dem in till produkt- och licensbaserade intäktsmodeller. Så att nu känner vi av varandra lite grann, vi har starka kontrakt och allt annat. Men att
få dem när man kan till exempel få en Qualcomm där det är hundratals miljoner enheter per år och så vidare. Och vi är i flera sådana diskussioner med namngivna kunder här och andra kunder. Så att det är väl det genombrottet som vi ser. Så att nu är det upp till oss att bygga organisation, skala upp, fortsätta bygga rätt medarbetare, vara på rätt plats med rätt team och ta den möjligheten. Ja, bygga förmåga. Mm. Bra. Det är en bra milstolpe. Mm. Vi tackar för er medverkan, Per-Olof Johannesen och Christian Lagerling. Tack så mycket. Tack.